jättehungrig verkligen. Jag vet inte hur den här är, det var nytt recept, men jag provar helt enkelt. Mm. Den var lite torr. Jag tycker pappa så går faktiskt. Säg inte så. Ring. Men vem är det som ringer mitt i maten? Hur var det på jobbet idag? Massa pappersarbete. Fick aldrig någon rast, liksom. Uff. Mm. Du, det är jobbigt med pappa, va? Ja, förstår du verkligen. Hur var i skolan då? Jo, det var... Det var bra. Mm. Inget speciellt som hände? Nej, inte så vitt jag vet i alla fall. Elin? Det var rektor som ringde. Jaha. Den synliga kärringen. Du kan inte kalla din rektor för senil. Ja, men hon är gammal. Men i alla fall så sa hon att du stört på lektionen idag. Jaha. Jaha. Typ. Vad var det som hände? Ingenting. Säg vad som hände. Det var på fysiken med Rolf och han sa att vi hade prov. Men det hade vi inte. Vi hade inte prov för han hade inte förvarnat oss. Nej, okej, men det, ja. Vad hände sen då? Ja, och jag blev jättesur på honom. Men om din lärare säger att du har prov så har du ju ett prov, han vet ju det. Ja, men han hade inte förberett oss. Ja, men du, säg någonting där du bara... Det var, ja, men det var säkert bara ett missförstånd mellan henne och jag. Ja, men... Ja, så du ställde dig på henne? Ja, nej, det gör jag inte. Ja, men alltså, det var inte bra av henne att bli arg sådär, men det var nog bara ett missförstånd. Ja, men du ställer dig på hennes sida genom att säga så. Nu blir ju vi ska ju vara eniga som föräldrar. Du behöver inte göra så stor grej av det här. Ja, hörni, det var ju faktiskt Rolf som hade fel. Lägg inte i det här. Det här är mellan pappa och mig. Men varje gång vi bråkar så blir det samma sak. Du ställer dig på hennes sida så blir det all... Jag ställer mig inte alls på hennes sida. Okej, det gör du. Det var mitt fel. Det var mitt fel, okej? Det var mitt fel. Det är samma sak varje gång. Ja, det är samma sak varje gång. Du gör en stor grej av någonting och sen säger jag att jag ställer mig på hennes sida. Vi måste ju ta upp saker inom familjen. Åh, det gör vi inte med er. Ja, nu gick hon. Ja, du vad jag gjort. Vad har jag gjort? Jag orkar inte med det här. Alltså, låt mig förklara. Nej! Men skjut då. Pjom, pjom. Skjut han då. Pjom, pjom. Men ser inte, du är för långsam. Vad tyst med dig. Varför skjuter du inte? Jo, jag pågår inte hitta honom. Ammo. Ja, men hoppa på honom då. Du kan inte... Nej, men jag... Nej, vad gör du? Nu missar du. Han har spikar på huvudet. Du hoppar där. Bäh! Pappa, mm. Vet du, vadå? Idag så Fredrik han slog en kille i sin klass och kallade honom för jävla idiot. Vänta, vad sa jag Fredrik gjorde? Han slog en kille i sin klass och kallade honom för jävla idiot. Fredrik, är det sant att du har slagit en kille i din klass och kallat honom för idiot? Vänta, det var det du menar va? Mm. Ja, är det sant att du har gjort det? Tänk åt, tjup det! Nej! Är det sant att du har gjort det? Nej, ja. Felförbud för dig i en vecka tills du har sagt till honom förlåt. Men hon drog det rakt ur sitt asch. Men det är ingen fara, det är bara en vecka så kan vi spela tillsammans sen. För du är inte arg på mig va? En vecka senare. Kom igen då. Just med dig. Kom igen, du är för dålig. Nej, jag är inte alls för dålig, det är du som är för dålig. Du äger mig aldrig. Hade du ugen? Ja, där fick jag dig. Nej, det fick du inte. Jo, kolla nu på det ner dig här. Nej. Ja, jag vinner så lätt över dig. Nej, vi kör runda två. Ja, okej, vi kör igen. Fredrik, har du sagt förlåt till den här killen nu som jag sa att du skulle göra? Du lovar att du skulle göra det. Välkommen ut för dig igen och för dig med. Men va? Jag har inte gjort någonting. Var inte jag som... Jävla idiot! Vänta, slår du din bror? Hallå, bör du svära nu också? Hon räcker inte ut slagen!